Är du hedrig, älskat, råknullad, gul och blå? Jag är hungrig! Men käft då, jag kommer! Ja, syfilis. Ett litet körsbär. Hej! Ja, men Wolf of Minority där, du kan gå dit. Men du får prata tydligare. Jag hör inte ett skit av vad du säger, va? Ha? Fuck you. Vad sa du? Måste visa respekt! Jag ska bryta lacken av din skitunge! Kan du inte bara hålla fast mig och knulla mig? Manbojor! Att du ens vågar vara otrogen mot mig. Slå dem! Du förstår, i den här familjen knullar vi. Jättehårt! Du måste lära dig konsten att knulla. Knulla hårt. Som fan! Nej! Ta inte på tårtan, orunge! Stopp och belägg! Flytta på dig! Oj. Den här tekniken kallar jag för knull för vänsterhänta. Jag ska nu demonstrera. Nej, men ska du verkligen göra det här? Mitt på golvet! Jag drar nu av mig byxorna. Åh, den är så stor. Ja, Harry. Vad tycker du? Om min kuk. Vad jag tycker? Den är ful och grisig. Ja, då får du inte vara med. Den som säger något elakt om min penis är riktigt illa ute. Din jävel.